Här nere i Telenor Arena så håller man på att hylla Nadia Kasadai som går en kamp mot cancern. Och man har en insamling för man mot cancern och båda lagen har bidragit. Karlskrona skänker pengar och Djurgården, spelare och ledare också genom Joakim Eriksson har samlat ihop pengar för att skänka till det här. Fint initiativ. Jättefint initiativ och det känns alltid skönt att kunna vara med och bidra till såna här bra grejer. Nadja som håller på med mångkamp tränas av Miro Sala som är fystränare i Karlskrona också. Och får här ta emot checken från Joakim Eriksson som ser och Nick Angel också som har matchtröja och check. Chansen ska besegras. Alexander Bergström som är skyttekung i Karlskrona har ju också en fond som han sätter in pengar på. Varje gång han gör mål så sätter han in pengar där. Nadia Kasadai är alltså naturligtvis berörd ute på isen. Jag befinner mig i Telenor Arena efter matchen mellan Karlskrona Hockeyklubb och Djurgårdens IF. Och jag sitter här med Nadia Kasadai. Välkommen får jag säga. Tack. Du har varit här ikväll, det har varit en speciell inramning på kvällen. Karlskrona Hockeyklubb har valt att uppmärksamma cancerfonden och din och många andras kamp mot cancern. Innan vi går in på det området så vill jag fråga naturligtvis, hur har du upplevt matchen? Ja, jättekul. Jag har ju aldrig varit på en match så här med KHK innan. Så jag tycker det var jätteroligt. Och speciellt att få sitta här vid det här båset så nära spelarna. Mäktig stämning. Jag vet ju att du bor i Stockholm numera. Mm. Och kommer från Karlskrona. Finns det några tvivel i vilket lag du håller på i sådana här sammanhang? Nej, nu blev jag ju jättekär i KHK också. Alltså, just för den här fina handlingen. Nu kommer jag hålla på KHK. Härligt. Om vi går tillbaka till det. För någon månad sedan så blev du kontaktad av Karlskrona Hockeyklubb. Mm. Och de ville uppmärksamma cancerfonden och din kamp. Bland annat. Mm. Hur gick tankarna och känslorna då? Alltså, första reaktionen var givetvis att jag ville börja gråta. För jag tyckte att det var så fint. Att jag har ju aldrig spelat hockey. Jag har inte haft någonting med hockey att göra. Och jag tycker det är sånt stort bevis på medmänsklighet. Och tycker bara det var fint. Jag blev så himla rörd. Ja. Mm. Om vi backar bandet ytterligare så... Där någonstans i mitten av oktober så fick du besked att du var sjuk i cancer. Mm. Går det överhuvudtaget att sätta ord på de känslorna som du kände då? Mm. Ja, alltså jag har försökt på min blogg att sätta ord. För det är många som vill veta hur det känns. Det är som att allt blir kaos och ändå är du helt lugn. Det är verkligen två sådana motsägelsefulla känslor som bara krockar. Däremot så kände jag ju aldrig det här som vissa säger att de känner att de ska dö. Jag kände ju mer direkt att det här ska jag klara. Kom igen liksom. Mm. Så kände jag. För du bestämde dig ganska snabbt för att det här vill jag gå ut med. Mm. Kan du förklara varför kände du så? För att jag har väl alltid varit en sån människa att jag vill dela med mig. Om jag är ledsen eller glad så delar jag med mig. Och jag kände direkt, jag kan inte bära på det här själv. Och det hjälpte inte att jag ringde min familj liksom och sa till dem. Utan jag bara, jag måste ha fler. Jag måste berätta för fler människor. Så fort jag hade skrivit ut på hemsidan och Facebook så kände jag kände mig 20 kilo lättare. Och gensvaret var enormt direkt. Och då visste jag att jag hade gjort rätt. För att i samma stund, precis som du säger, så bestämde du dig lika bestämt och lika snabbt att det här ska jag klara. Ja. Ja, det gjorde jag. Det är det som är lite lömskt. Att jag kan ju sitta här och bestämma mig att jag ska klara det. Sen gör ju cancern egentligen som den vill. Men i mitt huvud så har jag bestämt mig för att jag ska klara det. Jag kommer inte vika ner mig mentalt. Och bli deppig och ledsen. Men sen så gör ju
cancern egentligen som den vill. Så jag får ju lita på att sjukvården liksom tar hand om mig. Mm. Hur mår du idag? Och hur kan du förklara om det går, att hur en dag ser ut? Hur ser din kamp ut idag? Just idag så har jag faktiskt mått ganska dåligt. Jag var lite rädd när jag åkte ner i morse i bilen att jag inte skulle orka komma hit först. För att det brukar vara så att när jag gjort en cellgiftsbehandling så tar det 4-5 dagar, så sjunker mina värden ganska kraftigt. Immunförsvaret slås ut och då blir jag väldigt trött och får ont i huvudet och jag kan spy och bli sängliggande. Och då kände jag att jag fick de tendenserna idag. Men då har jag med mig sprutor som jag får ta. Så jag har faktiskt klarat mig. Men dagarna är ju väldigt upp och ner. Man kan må bra en timme och sen så ligger man helt täckad nästa timme. Hur, när man träffar dig och man har kontakt med dig, så möts man av en väldig glädje och värme. Hur är det möjligt? Hur orkar du? Tack, det var snällt. Nej, jag vet inte. Jag tror inte att det är någonting jag tänker på så. Jag känner ju att jag får det av alla människor jag träffar. Mm. Därför är det så enkelt att vara glad och varm tillbaka. Mm. Det bara blir naturligt. Jag vet inte. Du är ju friidrottare i svenska landslaget. Och du har tagit sikte på OS 2016. Mm. Har det på något sätt påverkat dig i din vardag efter beskedet i en positiv riktning, eller har det varit jobbigt att bära det här att du ändå är på något sätt en offentlig person och du har haft ett mål? Jag tror att det hjälper, och ibland kan det vara lite tungt. Det hjälper mest eftersom att jag har fortfarande någonting som jag kan sträva mot. Så de dagar jag mår bra så har jag fortfarande den här drömmen i mig att nu ska jag gå och träna. Nu ska jag liksom, jag har ju ett mål att uppnå. Och samtidigt som de dagarna jag är helt utslagen och inte pallar, kan det bli lite jobbigt för att jag vet vilket jobb jag har framför mig som jag måste göra om jag överhuvudtaget ska ta mig till OS. Så det är liksom lite både och det. Och sen har du redan nämnt att mycket av ditt stöd och just det här utloppet får du via din blogg. Mm. Kan du inte berätta hur det startade och varför du har den här bloggen? Jag har hört att den är omtyckt och ja, du har många, många träffar på den. Ja, det är jättemycket folk. Alltså, jag tror vi är uppe i 50 000 unika träffar nu. Det är helt fantastiskt. Ja, det är jättefint. Folk skriver som tokar och det är så himla... Där får jag... Det är min terapi. Alltså, folk är så gulliga. Och det som är positivt här är att varje morgon jag vaknar... Det enda jag ser på min telefon är folk som har skrivit: du är stark, du klarar det här, vi hejar på dig, vi tänker på dig. Det är det enda jag ser. Och det är ju tack vare bloggen, Facebook, Twitter, Instagram. Annars hade jag ju vaknat upp med mina egna tankar som kanske hade varit mörka. Mm. Det vet jag ju inte. Nu peppas jag bara av det här. Mm. Och min blogg har ju haft egentligen sedan 2008 eller något sånt. Eftersom jag har haft... Ja, det är ju min hemsida. Mm. Det är bara det att nu har jag valt att skriva väldigt... ingående om min kamp liksom, och Rio-vanschen då, vägen till Rio. Möter du många i din situation på bloggen? Ja, jättemånga. Det var det som både jag och Gunnar, och min pojkvän, slogs av, att helt plötsligt när jag gått ut med det så var det folk i min närhet som jag känner som säger till mig att de har cancer. Jag hade ingen aning. Nej. Varför har de inte sagt något? Varför har ingen pratat om det? Och det är verkligen så som den reklamen säger, att en av tre har cancer. Det är bara tusentals mejl med folk som har cancer. Eller anhöriga till någon som har cancer. Mm. Vad tror du det är som gör att man inte riktigt vågar göra som du, om jag säger så? Att man jag vet vågar... inte om... vi pratade lite om det också, jag och Gunnar. Och om det är så att man skäms lite. Jag vet inte. Att man tänker att jag kanske har gjort något fel. Nu bara spånar jag. Jag har ju ingen aning. Eller så vill man liksom gå igenom det själv. Att man vill behålla det för sig själv. Man vill inte visa sig svag, eller så tycker man inte att det angår andra. Eller... Jag vet inte. Det är en så jävla svår fråga. Mm. Hur ser dina anhöriga på allt det här? Hur har de klarat av? För det påverkar ju alla runt omkring. Ja, verkligen. Det har jag märkt. De tar det ganska bra, tycker jag. Det är mycket humor och ironi i hela min släkt. Så min syster, hon skulle ut och resa jorden runt. Och hon sa: Nadja, för fasen, du kan inte få cancer. Jag har inte tid. Det är inte tid, min syster, som ska cancer. Jag ska resa jorden runt. Alltså, hon skämtar.
Samtidigt så nästa sekund satt hon och grät. Mm. Oh, vad ska vi göra nu? Liksom. Så de tar det blandat med mycket, mycket med skratt. Mm. Faktiskt. Och du själv med? Ja, jag vill skratta och skämta om det. För att, alltså nu har jag skiten. Då kan jag lika gärna vara glad. Eller hur? För ska jag bli ledsen och tycka jättesyn om mig själv och sådär, så blir det ännu jobbigare. Och jag tycker inte det. Jag tycker det är okej. Okay. Liksom att folk skämtar om att jag ser ut som en lite, vad säger de, bowlinghuvud eller vad säger de? Nej, men du vet, man får gärna skämta lite. Mm. Det blir roligt och det blir lättsamt. Ja, även där när det gäller håret så tog du ett aktivt beslut. Mm. Och började raka av det. Mm. Det var, jag fick faktiskt det tipset av en tjej som har haft cancer innan. Och hon sa att det är så mycket som cancern tar ifrån dig i form av kontroll. Du har inte kontroll på någonting själv längre. Då kan du lika gärna ta det beslutet själv med håret. Att du får bestämma själv när håret ska av. Så känner man att man har lite mer kontroll själv. Mm. Då tog jag fasta på det och tänkte att nu rakar jag av det. Hur ful kan jag bli, tänkte jag. Så gjorde jag det. Var det ett svårt beslut? Nej, det var egentligen inget svårt beslut. Det var att jag var jäkligt nervös. Mm. Jag bara, det svettade bara rann på mig. Jag skakade lite också. Men sen så när det väl var gjort så bara, ja, vad händer nu då? Vad ska vi nu hitta på för kul? Och nu vet jag, Nadja, att ni väntar tillökning i familjen. Ja. Just är det så? Ja. Är det ingen ny friidrottare? Det är inte jag som är på smällen. Vi väntar på en liten mopsvalp. Min mamma fick mopsvalpar. Och hon ringde mig när jag fick cancerbeskedet. Och sa att min mops är gravid. Du måste ha en valp när kullen kommer. Och då är det så sjukt att alla valpar dör. Utom min. Jag tänkte ju att jag skulle inte ha någon hund. För att jag har inte tid att ha en hund. Nej, nu måste jag ha en hund. Jag behöver ha den här lilla ketchup, ska den heta. Jag tänkte att det är kul. Det är ju symbolik över det. Ändå överlevande. Det är klart att det är min hund. Klart att det är din. Mm. Ja, härligt. Jag hoppas att du kommer på besök till arenan så ofta du kan. Du är jättevälkommen varje gång. Och jag tycker det är superhärligt att ha det här. Och jag är jätteglad att vi fick den här pratstunden ihop. Tack så jättemycket. Och lycka till med allt. Med friidrotten, med kampen. Vi är många runt omkring som stöttar. Tack så jättemycket. Tack.